Nej! Ja, den här gurkan kan vi inte ha kvar. Då blir det så här. Va? Vad ska ni göra med gurka här? Gurka? Ja. Nej. Förklara. Nu är det nämligen så. Jag ska gå in på apoteket. Hej. Vad heter det? Jag har så här fått utslag i mitt anus. Vad heter det? Har ni någon så här bra kräm eller något sånt? Det är massor, ungefär bölder. Du tjänar inga pengar. Aha. Ej, what's up allihopa? Nu är det så, vi har kommit fram till Arvika. Nu ska vi grilla, jag är med min polare Alex. Länkar hans Snap, Insta och YouTube ner i beskrivningen. Vi ska grilla. These palm trees, they sway me. Each night and each day I'm kind of on a dreaming about you. Oh yeah, got this world class view, but it's you that I think about every time when my mind's on it. And it's you that I think about every time when I feel alone. And it's you that I call on my FaceTime when I need something real. Oh, yeah. I work the night shift till late in the PM. I'm California dreaming. Ska du göra? Nej! Ja, den här gurkan kan vi inte ha kvar. Då blir det så här. Jag tror grannarna blev lite sura nu. Nej, men vad fan ska vi göra? Men det stod i alla fall någon där. Va? Vad ska ni göra med gurka här? Gurka? Ja. Nej. Vad fan kom den när den är längre bort? Då ser jag vad som kostar mat över här. Ja, det kan det vara. Vi har fått gurka på tomten här också. Jag kommer landa i en baltaner nu. Ja. Ja, men vi har fått kastad gurka på vårt ställe också. Ja, vart var ifrån? Från huset. Jag tror vi... Alltså, kanske vid häcken. Vi såg inte, vi såg bara när den landade. Erik. Ja. Ja, nu fick grannarna utan på oss. Åh, satan. Det är lugnt. Det var inte vi. Säger vi. Nu kör jag kocken här. Vad fan kastar jag bananen? Du menar så att du inte kastar. Vad sa du? Nej då. Aj, aj, pappa. Vi hade ingen cheddarost, men vi var tvungna att ta typ vanlig husmansost. Det duger. Nej, men du missar. Jag träffar ju början där, vad säger du? Jag har skis. Ja, men du ser den där. Den där början löper ju sönder, vad händer? Och den längst till höger då? Ja, så här blev Eriks början. Ja, men där blev ju nice. Och här har vi Sprite och så har vi... Det är good times. Ja, men nu... Dimmer är ju lutande tornet i... Skål! Alltså, jag kommer inte kunna käka. Vad fan ska jag... Det där var fett lökig. Titta då. Fett block. Var det ni som kastade gurka? Ni gurka, jag vill ha! Ja, det var ju omöjligt att käka ut den här hamburgaren. Så vi måste redukera bort det bästa.
Bara sluta spela in det i skräp på den. Ja, nu så klockan är 10:02, vaknar för typ exakt en timme sen. Så vi ska gå in och fixa lite käk, vi har duschat, klätt på oss. Det blir bacon, ägg, yoghurt och lite mackor, det blir det värsta. Det blir en fet frukost alltså, så det är... Ni får vara med på det. Content. Ja, fett gott alltså. Men åh, fokus då snälla. Så ja. Vad är det? Blåbär, hallon, gröna äpplen och vindruvor. Alltså den här borta blir bacon och ägg. Åh, alltså härligt alltså. Det är gott alltså. Det är fett gott. Nu ska vi se. Jag är så grym, det är inte sant. Ja, nu har jag gjort såhär smörgås, yoghurt med, eller förklarar du? Jag kan dricka fem, det spelar ingen roll. Ja, men vi gjorde med vaniljyoghurt och hallon, blåbär och vindruvor. Och sen så ägg och bacon, kaffe och det. Ja, så har vi inte. Ej, nu är det så, vi ska dra och spela tennis nu faktiskt, det var planen. Men vad heter det, vi ska, efter vi har spelat tennis ska vi dra, eller ska vi fixa käk. Det blir kycklingfilé med ris. Så håll inte på. Jag måste hitta videon. Vilken video? Där jag steker hamburgare. Ja, gör det. Ja, men vi ska i alla fall dra och spela tennis nu. Efter tennisen ska vi fixa käk, jag hoppas, alltså frukosten. Nu är det min kamera, det är inte lika bra kvalitet. Men... Fire, det där har ni säkert redan sett. Men det här är förra vloggen. Om ni inte sett den, kolla den. Den är kunglig alltså. Så. Nu så, nu ska vi ta till den stora planen som ligger här, så vi måste gå med cykeln en liten bit. Sen hade vi tänkt att... Det finns inget att göra i Arvika, så vi ska dra till Karlstad. Ja, typ. Jag tror den filmar nu. Hallå. Du trycker på den röda knappen. Ja, men det står... Insp. Är det rätt? Insp. Nej, men på riktigt. Ja, nu tror jag den är igång. Ja, 20 är den på nu. Ja, bra. Ja, men vad fan då? Hjälp, det är vattenspridaren på! Va?
Men jag vet inte. Nej, men du spring, vi måste ju ut. Men ta kameran. Ja. Men stäng av. Nu är det så, vi ska gå in på Euronics, vilket är en högtalare. Så ska vi dra på en högtalare. Och så ska vi koppla den med några telefoner, så ska vi dra på en riktigt rolig låt. Så förhoppningsvis så hörs den över hela shoppingcentret. Är det på? Jag gick in och stängde av den, vet du. Jo, det gjorde han. Det hördes ju ingenting. Nej, jag vet, men han gick... Hallå, fick du på dem? Ja, men det hände ingenting. Åh, vad fegt. Jag såg ju han gå dit och stänga av den. Nu är det nämligen så. Jag ska gå in på apoteket. Och så ska jag säga att jag har fått massa utslag och bölder runt mitt anus. Det måste låta legit alltså. Det kan inte, jag kan inte bara gå och säga att jag har prickar i röven. Så ja. Kör då. Hej. Vad heter det? Jag har så här fått utslag i mitt anus. Vad heter det? Har ni någon så här bra kräm eller något sånt? Vad menar du med utslag? Nej, men alltså ungefär bölder. Bölder? De är runt hålet ungefär. Men är det för att du har haft förstoppning? Nej, jag vet inte. Jag kanske har torkat mig för hårt eller något sånt. Jag... Jaha. Har ni typ kanske, vad heter det? Det är bölder, inte liksom, det ser inte ut som oliver. Alltså typ, du vet. Nej. Jag, det är jag tror inte jag har någon könssjukdom, tror jag. Nej, det tror jag inte. Hemorrojder är inte könssjukdom. Hemorrojder, det får man om man krystar för mycket när man bajsar. Vad innebär det? Om man tar i för mycket, aha, när man bajsar, så kan det komma ut en liten del av tarmen utanför. Aha. Det är hemorrojd. Jaha. Det som liksom, vi kan ha lite här. Ja. När man ser liksom sådana här kringande, aha, aha, kärl. Men det är i rumpan. Ja. Ja, eftersom vi inte vet vad det är. Mm. Vill du säga att det är bölder? Ja, men ungefär typ så här små små utslag typ. Ja. Alltså typ, men jag typ så här när huden irriteras typ liksom. Eller ja. jag vet inte, men det kan vara att jag är alltså inte för oss, men jag är ganska aggressiv när jag torkar mig, så ja, det kan vara det också, men jag vill liksom bara, om den är så här bara mild kräm som man kan använda. Vi kan ju testa sånt där som man brukar ha på bebisskötan, för de kan, ja, ju bli lite irriterade, ja, och se om det går ner lite. Ja. Men gör det inte det, så det kan ju vara lite av värmen också. Ja, det är sant, men det kan du. Men vi kan gå dit på. Ja, för det är inte, jag ska nämligen hit med min mamma nästa vecka, men jag vill liksom bara kolla lite så att hon vet vad vi kan köpa. Men du har inte förstått det? Nej, det har jag inte. Det gör bara ont när jag bajsar. Det gör bara ont när jag bajsar. Ja. Så finns en kräm du kan använda innan. Ja. Vi har den här. Ja. Då står det för behandling av icke-infekterade hudåtkommor som röda barnstjärtar. Ja, ja, ja. Eller lite skällsprickor kanske. Så ja. Hudrodnad och sådär. Ja, precis. Så det kan du använda så ofta du kan. Ja. Den här i sig kommer ju smörja in området om det har blivit torrt. Ja, precis. Ja, så försök att göra det lite utanför området, ja, också. Okej. Okay. Där. Sen, ja, jag ska inte köpa nu. Och sen, vad heter det, om du nu tycker om att göra rent aggressivt. Ja. Gör det med en babyservett istället. Okej. Okay. För pappret river ju lite. Ja, det är sant. Så att du kan ju ta lite det värsta med pappret. Ja. För det blir liksom en klubb som hänger, ja, där. Precis. Tar du bort det med pappret. Slänger ner den i toan. Ja. Och sen den här tar du liksom rent med. Aha, ja. Ja. Då är den lite återfuktande. Inte lika rivig. Så att det liksom irriterar mindre. Ja. Och den slänger du sen i papperskorgen. Aldrig i toaletten, för det blir stort. Ja, okej. Okay. Så att de två kan du köra med. Ja. Och så, sen när du kommer hit med mamma. Ja, tack så mycket. Ja, lycka till. Ha en Vad sa han? Ja, alltså tack för att ni kollade på den här sjuka vloggen. Uppskattas riktigt mycket. Glöm inte prenumerera, gilla videon, kommentera något fint. Och glöm inte kolla min och Alex Instagram, Snap och YouTube. Så får ni ha en grym dag. Och gilla, om vi får tillräckligt mycket likes, så kommer ni få se ännu mer sjuka videos.